Jag vågar inte göra det. Snabbare! Åh! Oh, där kommer du. Sup. Ah! Ah! Oh, I am under the map. I'm floating in the air. Oh, oh, I'm a thrown a pistol. Oh, there is a Oh, look at this. Oh, there was another. Oh, no. Not again. Geronimo. Det är stål! Åh! Vad? Vad är det? Åh! Aj! Lät det bort. Vad fan? Nej! Nej, men pusha mig! Han har 1000 poäng. Oj! Kolla på mig! Wow! What just happened? Det frös! Det frös! Det är buggad! Vad hände? Du jävlar vad fort det går! Åh nej! Då måste jag flyga ut och... Oh my god! Ah, vi kan! Wow! Nej! Oh shit! I'm down! I'm back. Åh nej! Det går jättesnabbt! Åh! Jag blev en molekyl!